Urban Echo. Kan du ringa mig lägesrapport där, kom. Ja, det var en mindre brand i stekpanna, så lägenheten där var rökfylld. Ni håller på med vädring och beräknar vara klar om cirka 10 minuter bara. Linje 14 på centralen, gång. Jag här, gång. Vet om att det sitter någon plåt under bussen på vänster sida som sitter lite löst, kom. På vänster sida, sa du, kom? Ja, mitt på bussen, kom.